Hej och välkomna till en liten video, och idag tänkte jag spela in FIFA 15 upgrades och downgrades också. Så vi kan börja. Den första är då de här 5 personerna. Så vi börjar med Di Maria. Han är fortfarande väldigt bra cam, 85 rated dock, med 88 pace istället för 90 som det var förra FIFA 15. Så 79 shoot, 83 pass, 70 physical, 49 defending, 86 dribbling. Så ja, det är ju ganska bra kort ändå. Kanske det bästa League One-kortet. Cam-kortet i League One. Så det tror jag faktiskt jag. Så det är ändå ganska nice att han går till Paris Saint-Germain. Så sen har vi Godin. Då blivit 85 rated. Också nice. Så 70 pace, 48 shoot, 63 pass, 78 physical, 87 defending. Och jag tycker att det här kortet verkar vara väldigt bra faktiskt. Så jag tror att i nästa FIFA kommer han vara ganska mycket använd jämfört med FIFA 15, det här årets FIFA. Sen har vi Vidal, 86 ratade Bayern München-kortet, som är 77 pace, 81 dribbling, 79 shoot, 83 defending, 80 pass, 83 physical. Väldigt bra kort faktiskt overall. Han har inget dåligt tycker jag. Bara om pacen skulle kunna gå uppåt lite. Så ja, då skulle han vara typ en av de bästa Bundesliga-centermyndarna. Sen har vi Cavani, 85 rated, 76 pace, 83 shoot, 71 pass, 81 dribbling, 42 defending och 80 physical. Jag tror inte att han kommer bli använd så mycket för hans pace, och jag tror att Ibra kommer bli mer använd än Cavani då. Sen har vi Hummels, och han blir 86 rated, 64 pace, inte alls mycket, 58 shoot, 74 pass, 77 physical, 70 dribbling och 88 defending. Så ja, det är ju ganska bra med 88 defending. Ja, fast jag håller mig på Godin. Jag tycker att han är bättre. Han är därför att Godin har lite mer pace, och det behöver man. Och så har han ännu mer physical, men fortfarande, ja. Så nästa sida med spelarna är Naldo, Benzema och Piqué och Cazorla och company. Så Naldo, 85 rated. Riktigt bra kort faktiskt i FIFA. Men det är perfect link med Luis Gustavo i Wolfsburg. Och också är brasiliansk. Så ja, 73 pace, 69 shoot, 64 pace, pass, 76 physical, 88 defending och 63 dribbling. Sen har vi Benzema, 86 faktiskt, så det är en upgrade. Eller jag vet inte om det fanns en upgrade redan på Benzema som var 86. Så 83 pace, 84 shoot, 75 pass, 74 physical, 22 defending, 88 dribbling. Jag tycker att det är väldigt bra kort overall. Så ja, sen har vi Piqué, 64 pace och då 85 rated, 64 pace, 54 shoot, 67 pass och 60 dribbling, 86 defending och 76 physical. Alltså det är helt okej kort. Men jag skulle använda company mer. Company har blivit väldigt långsam nu, så. Men sen det är vi inte hos company än. Nu är vi hos Santi Cazorla. Santi Cazorla är 73 pace, 85 rated kort, 73 pace, 78 shoot, 85 pass, 87 dribbling, 56 defending, 64 physical. Det var också ett väldigt bra kort, för han också har 5 felfot som han också var i det här FIFA 15.
Så ja, det känns bra att Cazorla har blivit bra. Så 87 dribblingen tyckte jag är väldigt bra. Och sen så 85 pass. Och sen så 78 shooting, det är också väldigt bra. Sen Kompany. Fått en ganska mycket downgrade. Han har fått en i rating. Så ganska mycket i pace och shoot spelar nog ingen roll för han är en back. 62 pass, 65 dribbling, 86 defending, 81 physical och 85 rating då. Så ja, nästa är Alaba, Pogba, Courtois, Miller och Royce. Alaba riktigt bra. Jag fattar inte varför han var så här helt okej på FIFA 15. Så han har 86 pace, 72 shoot. Alltså 72 shoot för en leftback. 81 pass. Eller passning. 72 physical. 84 defending, 83 dribbling. Det är ett bra kort alltså. Sen Pogba, 77 pace, 86 dribbling, 80 shoot. 74 defending, 82 pass, 88 physical. Sen Courtois faktiskt lika mycket rating som han var förut. Så 84 dikning, 87 jag vet inte vad det heter och 69 jag vet inte heller vad det heter. Och sen 88 jag vet inte vad det heter. Och 46 jag vet inte heller vad det heter och inte heller 86 vad det nu heter. Så Miller, sen sätter forwarden 86 rated då. 77 pace, 84 shoot, 80 pass, 79 dribbling, 46 defending, 72 physical. Ett faktiskt väldigt bra kort tycker jag till FIFA 16. Sen så har vi Royce som 86 rated, 90 pace, 84 shoot, 39 defending, 85 passning och 64 physical och ja. Så anledningen för den konstiga bilden på Royce. Det vet jag inte varför jag hittar ingen annan bra bilder på honom. För jag tog alla de här bilderna från footwiz.com/en/FIFA16/players. Så ja, om ni tyckte om den här videon så kan ni gärna trycka på gilla-knappen så ses vi i nästa video. Hej då!